Jag ska få de där murvlarna och deras jävla skitblaska och skriva om mig en hel vecka. Och sen så ska de få be om ursäkt om varenda jävla rad. Tack. Jag är där om 10 minuter. Hej då. Kan du skaffa en taxi till mig? Ja, så du ska skriva om mig då. Hur mycket får jag? Inte en spänn. Man ska varken bagatellisera eller överdriva det här. Men jag har tagit kokain, jag har åkt fast och jag har betalt mitt pris. Du har ju sett både offret och brottsplatsen. Hur ser det ut? Jävligast jag har sett. Sexmord. Hej. Hej, jag heter Henning Berg. Jag kommer från kvällspressen. Uh-huh. Lena Partan innan träffbar. Ja, men det måste du ju fatta att du kan inte få prata med henne nu. Ja. Det bestämmer fan inte du. Hamilton i sjöslag. Spionchefen drack vin för 8000 kronor på skattebetalarnas bekostnad. Helvete. Du vet inte om det var hennes biologiska pappa. Jo, det var det. Hur så? Ja, då minskar ju sannolikheten för en ren incesthistoria. Va? Men den är fortfarande jävligt hög alltså. Vad fan håller ni på med? Jag försöker göra en tidning. Man kan inte bromsa suren upp för Svackeberg.